Hej och välkomna till Inderes TV. Idag är det dags för en ny intervju i vår stora studio här i Stockholm. Och det är med ett stort nöje som jag sitter här med vd för NYAB, Johan Larsson. Välkommen Johan. Tack så mycket. Ni är ju väldigt aktuella här och nu. Ni ska omnoteras från Helsingfors Nasdaq till Stockholm, till Nasdaq First North. Yep. Det kommer vi såklart prata om. Men jag tänker att nu när vi gör en första intervju på svenska här så börjar vi brett. Så vilka är NYAB? Svårt att definiera, eller man kan göra det på många olika sätt. Men vi är en kraftigt växande energi- och infrastrukturaktör. Det som kännetecknar oss framför allt är en hög organisk tillväxt i kombination med en god lönsamhet. En decennielång resa som ett entreprenörsdrivet ägarlätt företag som sedan 2 år tillbaka leder till att vi är börsnoterade. Vi gjorde en reverse takeover av ett finskt noterat bolag. Vi kommer från Norrbotten, norra Sverige. Finns numera i största delen av Sverige, men huvudmarknaderna är norra Finland, norra Sverige, Stockholmsområde. Men sen så finns vi över hela Finland och över hela Sverige i form av att vi följer kunder och annat. Jag förstår. Och om vi går in på strategin. Hur är strategin för att ta er framåt? Strategin egentligen, den har varit detsamma med mindre förändringar ända sedan vi startade. Det handlar om att identifiera växande marknader, sånt som samhället behöver investera i för att samhället ska utvecklas. Så för tillfället förmodligen är det något annat om 20 år, för så länge jag tänkt att vi ska finnas bra mycket längre än så också. För tillfället så är det de investeringar som görs kopplade till green transition och en hållbar infrastruktur. Och om vi går in på de långsiktiga finansiella målen, hur ser de ut och hur har ni presterat sett till dem? Våra långsiktiga finansiella mål är över 10% årlig organisk tillväxt. Sista 10 åren så har vi en genomsnittlig tillväxt på 42% årligen, så att det finansiella målet klarar vi. Ja, det kan man säga. Vi har ett mål om att klara av över 7,5% ebit varje år. Genomsnittligen de sista 5 åren ligger vi på 9,1% ebit. Vi har som mål att ha en nettoskuldsättning som understiger 1,5 gånger ebitda. Och vi har en negativ skuldsättning som mycket stark balansräkning. Vi har en soliditet på runt 70% och rullande 12 har vi ett fritt kassaflöde som överstiger 400 miljoner kronor. Och utdelningsmässigt, målet är att dela ut över 35% årligen. Alla våra mål är över eller under, alltså för att det är inget vi ska passera. Nej. Och nu senast så delade vi tillsammans med en extra utdelning ut 109% av nettoresultatet. Om vi kikar på konkurrensen, hur ser det ut om man kontrar Finland mot Sverige? Är det samma konkurrenter eller finns det olika? Och vad är det som gör att ni sticker ut gentemot era konkurrenter? Alltså the usual suspects, de här större rikstäckande och större skandinaviska spelarna, de finns på båda marknaderna. Sen är vi lite olika eftersom att vi är på järnväg, broar, flygfält, energi, utvecklar egna energiparker. Vi bygger Finlands största energipark där NYAB är entreprenör, EPC contractor. Så det blir så diversifierat vilka som är våra konkurrenter. Men det finns konkurrenter, det är mogna branscher. Så för att prestera som vi gör så finns det ju inga direkta så där hemligheter. Utan det gäller att vara lite bättre, lite innovativ, lite nyskapande. Ha en organisation som man tilltro till varandra, där man tar hand om varandra. Människorna i bolaget växer, så växer också bolaget. Det är inte... Nej, jag förstår. Och om vi går in då på lite mer aktuellt, så under 2024 så planerar ni en flytt av huvudkontoret till Luleå och en omnotering då från Helsingfors till Sverige och Stockholm. Vad är senaste nytt där och hur har tankarna gått kring att genomföra det här? Senaste nytt är väl att allting följer plan. Månadsskiftet juni-juli så ska både en redomiciliation och en delisting och en ny listning vara genomförd. Och vi håller naturligtvis inte alltid våra egna händer, men det verkar som att våran plan håller tidsmässigt. Tankarna
kring vad och varför är väl olika. Rent emotionellt, för det ska man inte glömma, där handlar i hög utsträckning om passion, så är det såklart att många ser Nyab som sin baby, så nu får den komma hem till Luleå, rent så. Och vi kommer närmare våra största kunder. Vi har jättestora, starka kunder. Basindustrier, stora statliga verk och så vidare. Och det är fördelaktigt. Sen om man ska se det lite längre sikt, så är det väl så att ett finskt värdepapper har ett visst värde. I övriga världen så har ett svenskt värdepapper ett väldigt högt värde. Och det möjliggör en del av vår tillväxtstrategi som är kompletterande förvärv, där vi tar in rätt typer av företag högst selektivt. Men att valutan vi betalar med till viss del är aktier. Och när vi ger oss ut på vår vidare resa nu här om, får se när det då händer. Men då ser det bra, det möjliggör den resan på ett helt annat sätt med ett svenskt värdepapper. Jag förstår. Om vi kikar på Q1-rapporten som ni publicerade tidigare i maj, så gick Sverige väldigt starkt, Finland inte lika starkt. Vad är det som gör att de marknaderna skiljer sig åt för det perspektivet? Framförallt så är det från Finland. Vi har gjort en jätteutveckling i Finland. Från det vi gjorde, det var en reverse takeover av finska verksamheten, så har det gått från svagt röda siffror runt nollan till att vara bland de bäst presterande broad legacy providersarna på hela den marknaden. Det är andra marknadsförutsättningar, så de stegen som är gjorda där är det svårt att gå så mycket vidare i detta nu, eftersom att marknaden rör sig i sidled. Marknaden växer följaktligen inte. Och vi har helt andra tillväxtmål på den svenska marknaden än vad vi har på den finska. Den finska är super och toppen, men det är egentligen bakgrunden är att den volatilare finska ekonomin som inte bygger lika mycket på industrier och näringsliv som den svenska gör, den är mer politikerstyrd. Det är mycket mer slowness i den marknaden. Och om vi tittar på Q1-rapporten överlag, hur skulle du vilja sammanfatta den? Att det går lite enligt plan. 2023 var för Nyabs del ett sämre år. Sen industrimässigt så är det ett superår. Och vi märker från oktober ungefär 2023 att det började blåsa positiva vindar. Man gjorde investeringar igen och marknaden är up and kicking. Den är positiv, så att det båda gott för det här året. Och men tillväxt som överstiger 50% i kvartalet, så får vi vara nöjda. Och med vår starka säsonalitet, genom att vi har så hög marknadsnärvaro i de norra delarna, så har vi starkare säsong än övriga, så har vi faktiskt lönsamhet i kvartal 1, och det är första gången. Så att det känns väldigt bra och lovande. Ja, men båda gott för resten av 2024 då, helt enkelt. Ja, men det gör det. Ja. Tusen tack för att du tog din tid här idag. Ja, men tusen tack.